fast till att vinna idag. Nej, nej. Låt oss ska vinna. Jag äter en tjut i frukost. Hästen säng för en halv miljon. Vill du ha bra service. Så. Tack. Så. Tack coach. Driver. Champagne. Otäck. Heta i träffen. Eller hur? Ja. Du är ner nu. Du är helt överflöd. Faller mig in i den också. Fan, en bra träff på kulan ju. Ja, det är nog den bästa inbollning jag har haft i år. Riktigt god känsla. Känns bra. Ja, det är bra. Det är bra. Dusch och en lunch. Dusch och lunch. Dusch och lunch. Sen showtime. Nej, sen siesta, sen showtime. Nu är endorfinerna i kroppen. Det är de här som knäcker Simon i intervallerna. Ja, det är så. De slaktar dessa. Inte en chans. Wow. Ja, vad fint det var. Jävligt nice. Hallarna blev finare och finare. Sinnes. Jo, tack så mycket. Tack så mycket. Ha det så bra. Sorry grabbar, jag var tvungen att fylla på. Ja, vad fan händer? Ja, nu lyfter vi. Nu lyfter vi. Globen. Ligger på fel väg. Det är lite mer. Tjena brorsan. Vi är på väg till Globen. Ja, nej. Du, var fan går man in? Ja, jävlar. Har du fissit? Nej. Fan, nej, jag svär. Jag har inte fissit. Alltså, jag svär. Du är det. Hallå. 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 Tjena, du känner honom länge, jag saknar dig. Det är ju min foronpoolar för fan. Ja, vi är ju kompisar nu. Ambassadors. Fast jag dumpade hans lillebror. Nej. Ja, exakt. Svåga eller? Nej, ja, svåga. Ja. Han fick ändå smaka lite på den svenska magin. Exakt. Vamo, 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 vamo. Här är en grej ni inte fattar. Oj, ja. Du är Patrik. Jag är Patrik. Ja. Så då säger ni bara vi spelare så. Okej. Okay. Se om jag kommer undan som spelare nu då. Stark när han är här ute. Ja. Men inte över. Och that's it. Lite tactics. Ja. En sak han gör rätt bra. Han vet ju om att jag går mycket galler. Han tjuvar som fan ibland. Mm. Ja. Så går han rakt då? Ja, då går han rakt. Mm. Alltså då går han ju alltså, mot din kropp. Men det enda jag gör så fort du går galler är att jag bara stänger den raka. Exakt, exakt. Skulle han lobba då antingen tar du den eller så börjar vi. Mm. Så enkelt bara. Det är lite det vi har gjort de här dagarna också, bara stänga rätt yta hela tiden. Ja. Precis. Men det, nej, det var bara det, så nu har jag... Nu har han gjort sitt jobb, nu checkar du ut. Vi ses imorgon då. Taktiken är satt. Gör han bara så vinner vi. Exakt. Och gör ni inte det så förlorar ni. Ja. Jag har gjort mitt i alla fall. Nervarna under kontroll eller? Nej. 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 Det är alltid problemet med mig. Han också. Du måste ju börja äta, för du skulle behöva äta för en timme. Vi gör det. Det tar för dig att käka upp. Vi har bestämt oss. Tjena. Hej. Tjena. Nej, men alltså idag kan man faktiskt, alltså det är bra åt på mödan. Det är 4 gånger pengarna och vi är favoriter. Jag fattar inte vad de har gjort för fel. Alltså, ja, det är helt omöjligt. Han hatar att jinxa. Teoretiskt sett helt omöjligt. Att vi inte vinner den här matchen. Teoretiskt sett helt omöjligt. Ja. Sen får vi äta tillbaka. Rökmaskinen har redan gjort. Det är mist. Hej hej. Tjena tjena. Ingen bild idag. Nej. Supporter. Bilen tar vi 18.00.
Bilen tar vi 18.00. Det är väl fullständigt in i bubblan när matchen före startar, tänker jag. Ja. Nej, jag kommer vara det långt innan. Var jag kaffe en timme innan så är jag klar. Du också. Hälsa Pablito. Ta en siesta sen. Ja. Lycka till ikväll. Tack så mycket. Tjena Peter, fick du ingen wildcard eller? Vad sa du? Fick du ingen wildcard? Nej, jag sitter och hoppas på väskan är med. Väskan är med. Eller, ni måste ju fått den bästa möjliga lossningen. Eller vi fick en bra loss. Ja. Det är inte bra. Fint. Ja, det är ingen bot, ingen bot, ingenting i läget. Ja. Bra. Så ja. Jag får jobba, jag kan bara baka. Joel, kommer du spela någonting för dagens match? Jag måste på toa akut alltså. Tapp, jag vinner. Säg bara till alla som ser. Tapp, jag vinner. Till alla som ser. Tapp, jag vinner. Det är så? Okej. Vart blir det bra? Ja, själv. Thank you. Så, tack. Varsågod. Lycka till, Simon. Tack så jättemycket. Är det ditt favoritlag? Ja, han spelar med. Alla dagar. Perfekt längd. Perfekt för den som vill ha det enda racket. Hur brukar det gå då? Alltid bra. Döda Pablo idag. Döda Pablo. Hemma kväll. Sommar, vinter. Sommar. Födelsedag, julafton. Det är typ samma, men födelsedag. Hund eller katt? Hund. Okay, okay. Where am I, Ernesto? You just entered. You still need your accreditation. Okay. So you need to go to the desk. Yes. To get them. You're in trouble. Okay. You're in trouble. Run. Du har inte tid. Man känner människor som har tappat tiden. Nu blir den förvånad. Perfekt. Ta sig en liten powernap innan det är dags för match. Och nu ska Pierre Bonfey och Victor Stjärn gå på sin match. Så att springa dit och heja på dem såklart. Innan det är dags för Simon och Danne. Soffan och Barre spelar också däremellan. Så att det finns mycket svenskt att heja på. Gillar vi. Game set the match. Find the result of 6-2, 6-1. Thank you so much. Somebody.
Daniel och Simon, har de någon chans? De har definitivt en chans. Jag tror på dem, 100%. Powernappat? Ja, jag fick faktiskt till och med en kvart. Vaget. Och sen så kom Simon in indundrande i rummet. Jag nappade inte. Jag var tvungen att kolla på Victor och Pierre. Det är faktiskt rätt skönt att näppa. Ja, det är fint alltså. Bara alltså en liten sån här. Alltså mikro är så jävla gött alltså. Får man över. Nu hittar inte jag ner till banan. Buenas. Buenas. Si, ahora, ahora. Gracias. Gracias. Det gör vi troligare. Vi går igenom. Lite adrenalin. Ja, lite. Men så farligt. Ganaste en 40 minutos. ¿Qué haces aquí? Ey, no me forré porque está la cámara. Ja. Nu. Nu. Tack. Chanserna är goda. Eller hur? Ja, det är en bra låt nu. Nej, men ja. Och alltså, nu går de in på en sån här bana och vi har mött motståndet innan. För tre år sedan var det ju ren liksom sandtriplatten på. Liksom. Söka stanna kvar en timme. Så nej, vi är här för att tävla. Och ja. Märker det också. Bara skillnad på förra året. Vi är inte här för att titta på längre. Nej. The moment, nej, men det är det. De har gjort ett jäkla jobb som gör att de får chansen. Liksom, så. Ja, man. De gillar ju det långsamt. Ja, det är så. Mm. Så vi får inte bli... Se om det går att driva upp tempot på något sätt här. Ja, och framförallt vi får inte bli stressade om bollen kommer tillbaka. För det kommer den göra. Svenska fans allihopa. Och Dennis. Två bärs och en Cola Zero. Yes. Och även sour cream onion chips. Oj. Den är inte dum nu. Stort. Ja! Ja! Smäll! Ja då!
mina dörrar. Det är lite kallt i rum, det är törstigt.
La pierna izquierda. Ahí. No, no. Te hago el vato. Va. Sorry, boy. Kom igen, det är time, det är länge sedan. Kom igen, du gubbar! Och Simon! Så jävla bra. Hur gick dina bets? Jag la inget. Så bra. Det gick bra idag. Ja. Nej, riktigt surt. Jävligt surt. Känns som att vi går ut på en svart klubb. Ja, ja. Casino. Jävligt stor klubb alltså. Casino Royale. Royale. Bra, Simon. Simon. Let's go. Bra krigat. Tack. Fuck off, jag ska pappa störa den jävla fucking semi-alkoholen. Så kämpa på dig och bara fuck, vi kör! Ja, men du får typ bara kika något. Ja, men jag säger ärligt, det är enda Lisa. Sättet. Jo, det sa han ju sen till. Ja, då går vi här utanför Tele 2 Arena. Och istället för att fira så... går vi och dränker våra sorger. Helt och hållet. Ja. Vi har jagat parkering, vi har jagat boende. Men nu är vi på väg att gå och lägga oss i alla fall. Ingenting. Nej. Men du krigade fint idag, gubben. Snart kommer han inse det själv. Vi har precis suttit och kollat igenom matchen också. Plågsamt. Ja. Over and out. Stänger ner. Den här dagen är piss. Du är king, mannen. Sorry. Tack för stödet, gärna. Ge han lite kärlek i kommentarerna. Puss. Känns starkare idag eller? Nej, det är värre idag. Värre. Ännu värre idag. Oh ja, får kolla in Ledapp i alla fall. Innan Alicante. Nu jävlar ska vi träna. Ja. Bra. Ja. Milen. Gånger tre. Tre så är det du missar. Ja. Calambre. How are you? Good. Hello. How are you? Good. Good. How are you? Yeah. Mm-hmm.
Ja, nu har vi kollat in, ledde upp, tränat lite, spelat lite. Fantastisk anläggning som öppnade för några veckor sedan här i Stockholm. Så den får ni ta och kolla upp. Väldigt god mat hade de också. Nu är det dags för mig att köra Simon till flygplatsen för nya VPT-äventyr. Så är det. I Madrid. Häng med. Häng med. Exakt. Jag hänger med. Hur känns det nu då? Har du hunnit släppa den här och tagga om inför nästa? Nej, inte än riktigt. Nej, för jag är på flyget. Förhoppningsvis så har jag släppt det imorgon när jag kör mitt första träningspass med min nya partner. Nya unga talangen. Ja, jag ska börja köra med Ignacio Piotto. Ignacio Piotto. Argentina, 20 pass, så att så jag tror han är... Hans spelstil kommer nog passa mig perfekt faktiskt. Jag tror vi kan spela riktigt bra ihop. Försvara bra men fortfarande aggressiv. Så att, cool. Nej. Jag är jävligt spänd för det nya samarbetet. Nice. Ja, men det blir kul att följa. Jag tror inte vi kommer kunna se någonting denna gången tyvärr, men nästa. Bra krigat i helgen i alla fall. Tack. Och mycket kärlek. Mm. Tack alla ni som har skrivit fina ord efter matcherna. Och stort tack till alla som kom och hejade på plats. Mm. Ni gjorde skillnad. Avicii. Ja, och tack för att ni har kollat. Bjud gärna på en like. Lägg en liten kommentar, så ses vi på nästa. Lycka till nu. Lycka till nu, kompis. Tack så mycket. Vi ses snart. Det hoppas jag. Ciao.